Till dagens konferens, integration och den svenska modellen, främlingsfientlighet och rasism måste bekämpas. Mitt namn är Ulf Bengtsson, jag är chef för Arbetsgivarverket. Jag är också ordförande i något som kallas för RIA-rådet som står som arrangör för dagens konferens. RIA-rådet är ett råd för integration i arbetslivet där de centrala parterna på svenska arbetsmarknaden har gått samman för att gemensamt jobba med frågor som rör som integration. Och vi kommer här under dagen idag få ett antal belysande exempel från de olika sektorerna på svenska arbetsmarknaden om de här frågorna. Och vi kommer också att få ett föredrag av integrationsministern. RIA-rådet är som en organisation som försöker gemensamt att hitta frågor som vi också gemensamt kan arbeta med. Vi försöker påverka politiker, vi försöker påverka myndigheter, vi arrangerar hearings, vi arrangerar konferenser och vi arrangerar olika typer av möten och kanske också informationsbroschyrer för att uppmärksamma frågan om behovet av en ökad integration i arbetslivet. Och dagens konferens som ska ses som ett uttryck för vår gemensamma ambition att förmedla kunskap om och öka möjligheterna till integration i arbetslivet och få en diskussion om vad finns det för förutsättningar för oss som centrala parter inom den svenska modellen att göra det. Ordförandeskapet i RIA-rådet är roterande och Arbetsgivarverket har för närvarande som ordförandeskapet. Vi kommer senare under eftermiddagen här innan vi avslutar så kommer vi också lämna över ordförandeskapet till SACO. Vi tycker att vi har ett spännande program framför oss och inte minst är vi glada över att integrationsministern kommer hit. Den som ska leda oss genom det här seminariet och konferensen idag är professor Olof Åslund. Som också är chef för IFAU och som har också forskat på området integration i arbetslivet. Återigen, hjärtligt välkomna allihopa och jag lämnar över ordet till Olof. Tack. Ja, som sagt, jag heter alltså Olof Åslund och det jag har gjort mest är att jag har forskat kring invandring och integration. Idag ska jag försöka mig på det här med att vara moderator och guida genom den här diskussionen. Så fort man börjar titta på integration på arbetsmarknaden och tänka på de frågorna så blir det uppenbart två saker om Sverige. Det ena är att vi har en väldigt stor, i ett internationellt perspektiv, utlandsfödd befolkning. Väldigt många i Sverige har kommit hit från andra länder. Och vi sticker också ut som ett land där skillnaderna mellan de som är födda i Sverige och de som är födda i andra delar av världen är väldigt stora på arbetsmarknaden. När OECD och andra påpekar det här för svenska politiker så brukar man ofta säga att ja, men vi har ju haft en annan selektion av invandringen. Den har kommit från andra delar av världen, den har en annan karaktär än andra länder. Så vi är inte så himla dåliga. Jag tycker att det är ibland att det här är fel fråga. Jag tycker den viktigaste frågan är hur kommer det sig att det är så väldigt svårt för så många att lyckas etablera sig på arbetsmarknaden i vårt land och i många andra länder? Att etablera sig och att göra en karriär som på något sätt motsvarar de ambitioner och de kvalifikationer man har med sig. Och det här är naturligtvis samhällsekonomiskt väldigt viktigt och individekonomiskt väldigt viktigt också. Men det är också en ännu viktigare och djupare fråga om rätten att bli lika behandlad, rätten att inte bli diskriminerad, eller rätten och möjligheterna att kunna utvecklas på det sätt som man företar sig. Den ekonomiska krisen berör också de här frågorna. Tittar vi runt omkring oss nu i Europa, i Skandinavien och i Sverige så ser vi en ökande tendens till att migranterna, migrationen börjar ses som ett problem. Arbetslösheten är hög, många har ekonomiska och sociala problem. Man börjar någonstans då titta på migranterna, de som har kommit från någon annanstans. Är det de som på något sätt bidrar till min sämre situation? Parallellt med den här diskussionen så har vi då en mer långsiktig sak som puttrar internationellt. OECD och andra pekar ut och säger att ja, men på sikt så kommer vi att ha ett race om den attraktiva arbetskraften. Vi har en demografisk struktur i stora delar av västvärlden som gör att vi kommer att behöva slåss om de attraktiva migranterna. Och vänta bara tills länder som Kina och Brasilien börjar bli nettoinvandringsländer istället. Alltså länder varifrån det hittills har flyttat människor netto
kommer snart att börja bli stora magneter för arbetskraft internationellt. Vad ska då Sverige och andra små länder långt upp i norr konkurrera med? Ja, kanske skulle vi kunna konkurrera med att vi har stora migrantpopulationer från de delar av världen där man ändå någonstans ser att här kan vi ha ett nettoutflöde. Här ser demografin ut så att folk kommer att vilja röra på sig. Men för att vi ska bli attraktiva på en sån konkurrensmarknad, ja, då krävs det att de som har kommit hit skickar signaler, för det vet jag att man gör. Nätverk och signaler från tidigare migrantpopulationer är en väldigt stark bestämmelsefaktor för vart nya strömmar går. Att de signalerna är att Sverige är ett land där man behandlas schysst, där man kan lyckas, där man kan ta sig fram. Det här är stora frågor, stora utmaningar, och de blir inte mindre. Och då är det tur då att när vi ska diskutera det här, jag hoppas vi kommer få en intressant diskussion, för de som är med här, det är inga lättviktare. De representerar den högsta ledningen i organisationer som har stor betydelse för vilka beslut som fattas, vilka vägval som görs på svensk arbetsmarknad. Och vi kommer så småningom också att ha politiskt deltagande på ministernivå i form av Erik Ullenhag. Jag är spänd på att få höra parternas syn på möjliga lösningar och vägar framåt. Och hela rådet här är ju liksom en manifestation för viljan att ta tag i frågan och jobba gemensamt. Jag hoppas också att vi kanske kan få höra lite diskussion kring frågor där man inte är helt överens. Man kanske ser ett problem, men lösningarna kanske ser lite olika ut beroende på vilket perspektiv man har. Dessutom så hoppas jag att vi ska kunna höra vad vill regeringen se från parterna som inte händer idag? Och vad vill parterna se från regeringen? Jag skulle börja med då att välkomna upp på scenen rådet för integration i arbetslivet. Och det är då Christer Ågren från Svenskt Näringsliv. Det är Ingela Edlund från LO, det är Håkan Sörman från SKL, det är Eva Nordmark från TCO och det är Ulf Bengtsson från Arbetsgivarverket och Göran Arjus från SACO. Och nu ska vi se om de radar upp sig så här snyggt som vi har sagt för att vi ska ha en väldigt tajt tidsplan här för den första delen. Och uppläggningen då är att vi kommer att ha korta anföranden av rådets medlemmar. Sen kommer integrationsministern att ha ett längre anförande och ge regeringens perspektiv. Och sen kommer vi ha ett samtal. Praktiska frågor då är att det finns, som ni ser här, möjligheter att twittra in frågor eller skicka sms. Numren står här. Hashtag är RIAKONF. Och vi har sms-numret där. 072-560-4171. Under samtalet kommer det även finnas möjlighet att ställa frågor direkt här i rummet via mikrofon. Och mikrofonerna finns mellan stolarna här bredvid er. Normalt så brukar man ha en mikrofon som ambulerar och då brukar det vara ge sig lätt vem som ska få ställa frågan. Nu inser jag att jag kommer att ha någon form av magisterfunktion här och stå och peka på vems tur det är. Så då räcker man upp handen lydigt, väntar på sin tur och sen är det trevligt om man presenterar sig också. De som följer det här via webbsändning, och det kan vara värt att påpeka, det här seminariet webbsänds live och kommer att finnas ute sen på organisationernas hemsidor. Har också möjlighet att under det här samtalet fortsätta skicka in frågor via Twitter och SMS.